föreläsningen ifrån. Och temat är såklart 100% skola. Och därför har vi bland annat två debattörer här på scen. Vi har utbildningsminister Anna Ekström, varmt välkommen hit. Och vi har Moderaternas utbildningspolitiska talesperson Kristina Axén Olin, varmt välkommen. Och alla lärare som är här, varmt välkomna. Eller vi är varmt välkomna hos er kanske, snarare. Vi ska börja att prata om en likvärdig skola, som det är någonting som fokuserats mycket på. Om vi börjar med bara den ganska öppna frågan. Spelar det någon roll, sett till framtidsmöjligheter, vilken skola man går i idag? Tyvärr börjar det spela en ökande roll. Och det är ett av de stora problemen som jag har med likvärdighetsbristerna i svensk skola. För det första så spelar det roll att de elever som går på vissa skolor får större chans att lära sig mer i Sverige idag än elever som går på andra skolor. Det ser vi i de stora PISA-undersökningarna. Och det är helt oacceptabelt. Men sen är det en sak till. Och det är att de elever som går i en blandad skola, de växer ju upp i ett, och kan vara med och bilda ett samhälle där barn och elever känner varandra från början. Jag tycker att det finns ett egenvärde med att barn från olika bakgrund går i samma skola. Delar du bilden? Ja, det spelar roll i vilken skola man går, absolut. Vi har fantastiska skolor som den här där vi är idag, men vi har också alldeles för många dåliga skolor. Så visst spelar det roll. Och varför är det så här då? Därför att det har fattats att man fattar nödvändiga beslut för skolan. Och det finns en lång rad saker och en historik naturligtvis varför det ser ut som det gör. Men skolan är i behov av flera stora reformer för att förbättra på undervisningen och för att alla barn ska få en bättre skola. Till exempel om vi tittar nu på förra avslutningen så var det 17 100 barn som gick ut nian utan fullständiga betyg. Så inte ens examen. När vi tittar på gymnasiet så är det i princip en tredjedel av alla elever i Sverige som inte går ut gymnasiet. Och vi vet alla att ska man göra någonting för att minska kriminalitet, missbruk, utanförskap och att uttaget se till så att det går bra i livet, så är det att alla barn och ungdomar ska ha en bra skola och gå ut skolan med fullständiga betyg. Vad säger du, Anna? Vad är din bild? Varför ser det ut så här? Ja, det finns flera orsaker. En viktig orsak är att barn och att skolorna är så olikvärdiga, att skolan har blivit allt mer olikvärdig. Ja, vi bor rätt uppdelat i Sverige. Några bor i vissa områden, andra i andra. Och den här boendesegregationen har förvärrats under de senare åren. Och det spelar förstås roll för skolsegregationen eftersom de flesta barn går i en skola i närheten av där man bor. Men sen har vi tyvärr också det förhållandet att det sätt som vi har lagt upp reglerna kring det fria skolvalet i Sverige, ja, det sättet spär tyvärr på segregationen och uppdelningen. Så jag tycker att det är en väldigt viktig del i att faktiskt gå igenom reglerna för hur skolvalet är uppbyggt och se till att de kan fungera bättre. På vilket sätt bör det se ut då? Ja, där sitter det två stora utredningar, framförallt en på grundskolans område. Och jag är lite långtråkigt men ändå förtjust i att man utreder saker innan man bestämmer sig. Jag tror lärarna här har varit med om ett antal reformer som inte har varit särskilt väl utredda innan de landade ut i skolans knä. Och vi behöver bra underlag. Men jag kan säga några saker som är direkt orättvisa. Att ha kötid som urval för att komma in i fristående skolor är jätteorättvist. Det är orättvist mot elever som flyttar till en ny stad. Det är orättvist mot elever som har föräldrar som inte har koll på vilka skolor man ska ställa sin unge i kö till när de ligger på BB. Och det är orättvist faktiskt för ungar som är födda i november som inte får plats när januariungarna har tagit alla platser. Det kan vara ett exempel på en väldigt segregerande regel. Skulle du säkert ställa hur ser det på det fler skolvalet? Nej, men vi har problem med segregationen i Sverige och vi är inte tillräckligt bra på integration alls. Och där skiljer vi oss dessutom ifrån andra länder där Sverige till och med har sämre resultat. Där vi i Sverige ser större skillnader beroende på föräldrarnas bakgrund bland våra elever än de övriga Europa, vilket vi också fått kritik från OECD för, att vi har så kallat stora socioekonomiska alltså skillnader på barnen sen när de kommer till skolan. Men det jag tänker är, när vi nu och dessutom har massa lärare här,
Så det finns ju så många saker man inte bara behöver hålla på och utreda utan man faktiskt kan besluta om. Och det är ju att stärka lärare och prata mer om ledarskapet. Jag själv är ju lärare och har jobbat som biträdande rektor. Och för mig är det ovärderligt till exempel med skolledningen på en skola. Huruvida en skola blir bra eller inte. Det är inte huvudmannen som spelar roll. Utan för mig så är det ledarskapet på skolan. Att vi har duktiga lärare. Att vi har en fantastisk skolledning som brinner för det arbete de har. Och att de får fatta de beslut de kan och har kompetens för. Och så är det ju inte idag. Vi kan ta beslutet som kommer nu. Det är det enda beslutet konkreta som jag har sett sedan jag började med utbildningsfrågor. Det är att vi ska ha ett mobilförbud i skolan. Om vi ska ha det eller inte, det, där kanske vi är överens om i sak. För jag tycker inte heller att barn och elever ska sitta och hålla på med mobiltelefonerna på lektioner. Men jag tycker att rektor och lärarkollegiet kan fatta den typen av beslut själva. Ni måste få befogenheterna igen. Och känna att ni är kompetenta. Och jag är orolig över att jag ser så många lärare och skolledningar i Sverige som backar och som inte törs fatta nödvändiga beslut. Går det för långsamt för, menar du? Alldeles för långsamt. Och vi måste få studiero och trygghet igen. Det är mer än 50% av barnen som också har blivit utsatta för ett brott under skoltid det senaste året enligt Brås undersökning. Anna skulle säga, går det för långsamt? Jag kan väl säga att nu när Kristina Axén Olin talar så väl om skolledningens och lärarnas möjligheter att faktiskt se till att eleverna får riktigt bra kunskap med sig. Det har ju du alldeles rätt i, Kristina. Men jag tycker att du bortser ifrån att lärare och rektorer faktiskt agerar inom ramen för en massa regler som hindrar dem från att göra ett tillräckligt bra jobb. Och då får man ändra reglerna. Där tycker jag att de här skolvalsreglerna som jag har tagit upp är typiskt ett sånt exempel där vi borde sätta oss ner från politikens sida och faktiskt skapa bättre ordning och reda, inte bara i klassrummet utan också i styrningen av skolan. Men åter till mobiltelefonerna. Där talar du, Kristina, som om det idag vore en totalt neutral lagstiftning. Så är det inte. Idag är det så att eleverna har ju rätt och möjligheter att ha med sig sina mobiler på lektionerna. Om det inte är så att rektor har fattat beslut om ordningsregler eller läraren under lektionen kan visa att mobilen stör. Och tar man del av den lärare som ska kliva in och bevisa det under lektionens tid tappar ju massor med tid och koncentration under lektionen. 2/3 av lärarna idag säger att de störs av mobiler, av chattande och smsande varje dag i undervisningen. Igår var en uppgift i Dagens Nyheter om elever som fick 30 meddelanden under en lektion per elev. Tusentals meddelanden som blippar och låter. Vad säger ni? Störs ni av mobiltelefoner i klassrummen? Vi tar dem. Nej, men det är precis det jag också menar. Självklart ska elever inte sitta och liksom störa med mobiler eller kolla på serier eller andra skrämmande historier som man får höra om. Självklart inte. Det jag vänder mig emot är att vi passiviserar lärarkåren och undergräver liksom kompetensen genom att vi ska sitta och fatta sådana beslut i riksdagen. Är det köttfri måndag vi ska fatta beslut om nästa gång? Vi ska göra? Nej, utan vi borde prata ledarskapet på skolan, rektor och lärarnas kompetens och styrka dem och ändra i så fall. Eller kom med förslag på att ändra regelverk om det är regelverket är fel på. Så här är det. Jag vill att den som bestämmer i klassrummet ska vara läraren. Läraren ska ägna sin tid åt undervisning. Den lärare som inte har rektorns stöd i ordningsregler som säger att man ska samla in mobiltelefonerna ska inte behöva lägga tid ens några sekunder på att ta elevernas mobiler ifrån dem. Det här ska vara läraren som aktivt ska kunna säga ja om mobilerna ska plockas fram under lektionen. Men utgångspunkten ska vara en lektion där elever inte stör sig själva och varandra och lärarens undervisning med en himla massa mobilanvändande. Och mitt förslag, det handlar enbart om att ge läraren mer makt under lektionen och att säkerställa att lektionen kan användas åt det som är det allra viktigaste, nämligen undervisning. Den största och viktigaste resursen vi har i skolan. Vi ska gå vidare bara med killar respektive tjejer i skolan. Och då är det så att 61,2% av killarna i nian nådde gymnasiebehörighet våren 2018 mot flickorna som 73,7%. Nådde behörigheten. Vad vill ni göra för att killarna inte ska halka efter?
Det här är Kristina. Vill du börja? Nej. Ja. Det här är ett riktigt stort bekymmer. Vi är inte ensamma om det här. Det här är något vi ser i väldigt många länder. Det är något vi har sett i historien också. Och det enkla svaret varför killarna får sämre betyg och sämre resultat än tjejerna är faktiskt att tjejerna pluggar mer. Så det absolut viktigaste vi kan åstadkomma det är att säkerställa att killar känner att det här med att läsa och plugga och gå i skolan och göra sitt bästa i skolan, det är någonting som är för mig som kille också. Det är inte någonting som är bara för tjejerna. Och att klara det, det krävs en skicklig och erfaren och kunnig skolledning som verkligen säkerställer att fokus läggs på undervisning och att undervisningen är sån att både killar och tjejer känner att det här är något för mig. Kristina? Ja, en enkel förklaring är ju också att pojkar faktiskt då mognar senare. Så att rent fysiskt så finns det ju skäl till varför skillnaderna i lägre åldrar är större mellan pojkar och flickor. Det jag tror att vi borde vara mycket bättre på ifrån skola och ifrån lärarkåren, det är ju att vi får inte förvänta oss att pojkar ska vara sämre, vilket vi många gånger gör. Utan vi måste ha höga förväntningar och verkligen se till att pojkarna kan vara lika duktiga och nå samma resultat som flickorna. Då har väldigt mycket vunnit. Men jag ser alldeles för många lärare som låter pojkarna vara kvar ute på rasten och spela fotboll fast den lektionen har börjat. För de tycker att de kan vara ute och springa av sig lite. Och det är klart att ju mer så vi håller på, ju mer halkar pojkarna efter. Nej, Sveriges pojkar skulle må otroligt bra. Vi är ju förstås en skola där de ses som unika individer och inte som typiska killar som förväntas bete sig på ett särskilt sätt. Jag tror att det här är väldigt mycket en fråga om inställning och väldigt mycket en fråga om förväntningar. Kristina har rätt i att det handlar om förväntningar. Men då gäller det ju att man inte faller i fällan att förvänta sig att pojkar ska vara, att varje pojke är senare utvecklad än varje flicka rent fysiskt. Nej, det här är en långsiktigt viktig fråga. Och de politiker som hånar och talar illa om ett genusaktivt arbete har jag väldigt lite till övers för. Jag tror att de stora vinnarna på en förbättrad jämställdhet i skolan, det skulle dels vara tjejerna som kan få möjlighet att tjäna mer pengar och få roliga chefsjobb framöver. Men vad killarna skulle vinna på en bättre jämställdhet i skolan. Det skulle öka deras livschanser och deras frihet att välja de yrken de faktiskt vill. Och det skulle säkerställa att både pojkar och flickor har en chans framöver. Med de sjunkande kunskapsresultaten för killar så är jag lite orolig över framtiden för många killar. Vi ska börja runda av och jag vill att ni svarar på några snabba frågor där ni bara säger ja eller nej. Eller pass. Hellre det än en lång utläggning. Men ja eller nej helst. Borde skolan förstatligas? Jag ska faktiskt utreda vad det innebär. Och när jag vet vad det innebär, då kommer jag kunna svara på det. Men jag måste säga att det är en av mina älsklingspunkter i januariavtalet. Att äntligen få svara på frågan vad en förstatligande skulle innebära. Kristina? Det finns både fördelar och nackdelar. Det är bra det här med ja och nej. Vi går vidare på något enklare då. Bör skoldagen bli längre? Skoldagen? Ja. Ja. Nej. Ska betyg sättas tidigare än nu? Nej. Betyg ska framförallt sättas centralt och prov ska rättas centralt av utomstående. Men Kristina, vill du sätta betyg centralt? Nej, nationella proven är det. Centralproven och de nationella proven ska rättas centralt. Och de betygen på dem kommer att sättas centralt utanför skolan. För då slipper man en konfliktyta. Sista då, är friskolor generellt en bra grej? Ja och nej. Jag är jätteglad att det finns friskolor i Sverige, men jag vill att friskolesystemet, eller jag vill att friskolorna ska bidra bättre till bättre kunskapsresultat än idag. Friskolorna är bra, ja. Stort tack. Och vi ska se, är det någon av er lärare som har någon fråga? Så jag kutar bort med den här. Och så får ni dela mick då, eller beror på, vi får se vem du har frågat till. Ja, det är en fråga till båda. I måndag så skrev ju Lärarnas Riksförbund en debattartikel i DN Debatt om att de föreslår att man skulle lägga ner gymnasieprogrammets introduktionsprogram. Eller introduktionsprogrammen. Hur ser ni på det? Och vad skulle i så fall alternativet vara för alla de eleverna som går där idag?
Det är ingen tvekan om att vi har problem med introduktionsprogrammen, och det är ingen tvekan om att den reformen har lämnat en hel del i övrigt att önska. Samtidigt så har vi gjort väldigt mycket tillsammans för att stärka introduktionsprogrammen under de senaste åren. Skolverkets stora nyanlända uppdrag tänker jag på, som har bidragit aktivt till, hoppas jag när utvärderingen kommer, att stärka resultaten. Och våra yrkespaket som vi tar fram nu, där det blir möjligt för elever att gå ut från yrkesintroduktion med ett yrkespaket som går att komplettera senare till en fullständig gymnasieexamen. Men svaret på frågan från LR är att LR har alldeles rätt i att vi behöver göra mycket mer för att introduktionsprogrammen ska kunna leverera. Och jag är inte rädd för att se över hela upplägget med introduktionsprogram. Det viktiga för mig är att elever kommer ut med de kunskaper de behöver. Om du vill svara på sånt. Ja, jag kan bara hålla med också om att det är ett stort misslyckande naturligtvis när så få tar examen och blir behöriga efter den utbildningen. Ifrån Moderaterna föreslog vi ett införande av en sorts yrkesskola. Alltså en yrkesskola där man kan kombinera en gymnasieutbildning på, precis som finns här på Tubba gymnasium, men med språkstudier för de som inte, och för grundskolestudier för de som då nyanlända och andra som kommer till Sverige och inte har grundskoleexamen. Och vi fick ju faktiskt majoritet för det i riksdagen nu, så det, även om Socialdemokraterna inte egentligen tyckte om det förslaget, men vi kommer att införa en yrkesskola som ett mycket bättre, tror jag, alternativ för den gruppen. Någon mer som har en fråga? En förutsättning för att ha längre skoldagar eller att lärare ska ha mer tid att göra sitt för- och efterarbete är att det finns fler lärare. Det saknas tiotusentals. När jag sadlade om till det här yrket för 9 år sedan så kände jag att det var något som var på väg att hända med det här yrket, och det lät spännande. Men ingenting har förändrats riktigt där. Vad är era tankar kring det? Det behöver hända någonting snabbt. Vi kan inte vänta 10 år, 20 år. Nej, det är ett stort bekymmer. Alltså det finns lite olika siffror på hur många lärare som fattas. Men den siffra som Skolverket brukar väl använda är 77 000 lärare om 5 år. Så att det är ett gigantiskt problem. Och det ena handlar ju om att då göra lärarutbildningen som sagt var mycket, mycket bättre. Alltså i den undersökning som UKÄ kom med här nu för ett par veckor sedan, då man hade utvärderat de 27 lärarutbildningar vi har, så var det ju, fick ju mer än hälften undermålig kvalitet. Det är ett väldigt stort bortfall. Jag träffade de lärarstudenter som går ut på Stockholms universitet på grundskollärarutbildningen nu. Träffade jag för någon vecka sedan. Och de hade visst varit, om det var 120 eller 130 från början, och nu var de 32 stycken elever som är kvar. Så att det är ju ett allvarligt problem med lärarutbildningen. Men sen handlar det ju om situationen som lärare också. Och det vi inledde dagen med, att lärare måste ju ha en bra arbetsmiljö och få uppskattning för det arbete de gör och möjlighet just att göra det arbete som man ändå har valt att göra. Vi måste trycka tillbaka mycket annat som dyker upp i skolan så att lärarna verkligen kan göra den kunskapsutbildning som man vill göra. Stärk professionen, mer kompetensutveckling. Det är superintressant att när jag var ny som minister för några år sedan, då när jag var ute och träffade lärare så pratade man om lönen, lönen och lönen. Nu talar lärare fortfarande om lönen, men man talar mycket, mycket mer om arbetsmiljön och pressen och arbetsbelastningen. Och det här är någonting som man måste tänka på. Man kan inte skriva in fler timmar i timplanen utan att ta hänsyn till att lärarna ska inte bara orka med utan faktiskt kunna göra en bra undervisning av de här nya timmarna. Så jag kommer att verkligen vara noga med att värna lärarnas arbetstid och arbetssituation. Men jag är medveten om den hårda press som många lärare har. Men jag måste också säga där, det är ju så, vi pratar om svenska elever och kunskapsnivåerna. Men i Sverige jämfört med alla andra länder i OECD och OECD-snittet har svenska barn mycket färre undervisningstimmar än andra jämförbara länder. Alltså i svenska och matte och andra viktiga ämnen har våra barn, för vi har väldigt långa lov, många lov och korta skoldagar. Det är klart att det påverkar våra undervisningsresultat. Så vill vi att våra barn ska komma upp i de skolresultat som vi hade i början på 2000-talet och bli jämförbara med andra länder i Europa och övriga världen, då måste våra barn få mer lektioner.
Och tittar vi på OECDs stora studier så ser vi att de svenska lärarna faktiskt jobbar mycket jämfört med lärare i andra länder. Och framförallt lägger man mycket arbete på sånt som inte hör direkt till undervisningen. Vi ser också att den kompetensutveckling ni får, den är mindre än i andra länder och mindre fokuserad just på undervisningen. Så värna undervisningstiden och se till att den blir bra. Det är faktiskt viktigare än fler timmar. Vi ska börja runda av. Stort tack. Det känns som att vi skulle kunna stå här i en timme och bara prata på. Men stort tack för att ni kom hit. Tack för att vi fick komma hit. Och så ska vi skicka upp panelen på scen. Och jag tänker att vi hälsar välkomna Isak Skogstad. Du är lärare och skribent. Vi har Jenny Gustafsson. Du är förbundsordförande på Sveriges elevråd. Och vi har Björn Kindberg. Och du har en jättelång titel. Doktorand i språkdidaktik, utvecklingslärare, IT-pedagog och läromedelsförfattare, bland annat. Var det något jag missade? Ja, nej. Det fick mig allt. Om ni bara får kora en sak, vad skulle ni säga då? Vad är det största problemet med svensk skola som ni sitter idag? Om jag får börja så skulle jag säga att ett problem är att man diskuterar väldigt mycket frågor om mobilförbud och sådant. Medan om man tittar på i verkligheten och förutsättningarna, så matchar inte helt enkelt kraven på oss lärare med de resurser som vi har till vårt förfogande. Det har gjorts flera granskningar av kommunernas budgetar och sånt. Man kan säga att 9 av 10 skolor eller kommuner skär ner på skolan genom att säga effektiviseringskrav och andra eufemismer och sånt. Och jag tror att om vi ska diskutera hur vi ska förbättra skolan så måste vi säkerställa att vi har lärare som orkar med och inte går in i väggen. Och då krävs det helt enkelt att politikerna erkänner att på kommunnivå så spar man ner väldigt mycket. Även om man kan få intrycket av att de säger sig satsa på skolan. Så säkerställa skolans resurser är A och O. Vad skulle du säga? Och gärna från elevperspektivet så mycket då. Ja, jag skulle också hålla med om det ekonomiska. Men vi skulle vilja att man gör om finansieringssystemet så att det mer utgår från socioekonomiska kompensatoriska faktorer snarare än per elev som idag. En annan viktig del är att stärka den elevhälsan. Så det är två viktiga. Hur kan man stärka elevhälsan? Ja, men man behöver mer personal. Idag kan en skola vara nöjd att man har en sjuksköterska kanske på plats en dag i veckan, 5 timmar. Liksom. Man behöver också införa psykiska hälsokontroller, tror vi. Och elevhälsan måste få börja arbeta främjande. Idag tar det alldeles mycket tid åt aktiva åtgärder, vilket inte är elevhälsans uppgift. Skulle du säga, Björn? Ja, nej, men jag får väl också instämma i det som har sagts här, att det behövs ju bättre förutsättningar för att göra det här jobbet. Att få in fler lärare är en sak, men om systemet är odrägligt i form av inte tillräcklig tid för planering och att följa upp undervisningen och sådär, då kommer inte lärare stanna kvar. Så att vi måste ha bra förutsättningar för att jobba. Jag skulle vilja säga en annan sak om kopplat till debatten förut. Att jag tror också att någonting som försvårar hela skolsystemet är det här fria skolvalet och det vinstdrivande skolsystemet. Jag kan inte säga om min uppfattning i den frågan är representativ för alla lärare. Men jag ser det här som ett stort problem för att det bidrar till den här segregationen tillsammans med bostadssegregationen. Men den gör att vi har inte en skola för hela Sverige. Vi har massor med olika skolor för olika små samhällen. Hur bör det se ut, menar du? Ja, jag tycker att det ska vara ett avskaffat skolvalssystem och ett avskaffat vinstdrivande system. Gå vidare med frågan. Vad tänker ni när ni hör ordet katederundervisning? Ja, jag känner mig stolt när jag hör det. För att jag tänker att ja, men vi som lärare, vi besitter ju ganska mycket ämneskunskap och katederundervisning, det är ju egentligen bara ett symboliskt ord för att vi står framför några och förmedlar vår kunskap. Och jag tror att den här skeptiska inställningen som har funnits gentemot katederundervisning har varit destruktiv för såväl eleverna då, som inte får den kunskapen förmedlad som de behöver. När de lämnas själva, ja då blir det till syvende och sist deras hemförutsättningar som avgör hur långt de tar sig. Men sen tror jag också att det har varit destruktivt för lärarkårens status. Alltså om lärarna degraderas till någon slags så här sociala coacher och eleverna sitter på sina iPads i de här dagarna och sånt, då är det inte konstigt att man inte känner stolthet över sitt yrke. Så att jag känner stolthet när jag hör det. Jag tycker om att förmedla kunskap och jag vill fortsätta med det. Vad säger du, Jenny? Jag tänker att det kan vara en bra undervisningsform.
Men det beror på vad det är man ska lära sig, vad syftet är, vad tanken är, vad upplägget är. Och att jag tror också att det är viktigt med dialog med eleverna så att eleverna vet tanken bakom undervisningsformen när man ska lära sig ett visst moment. Och sen tror jag att den bästa undervisningsformen är den som sker, eller den som görs i dialog med eleverna. Vad säger du, Björn? Ja, då säger jag att med katederundervisning, dels är det ju liksom ett symbolord eller ett signalpolitiskt ord i debatten. Så där står det för ordning och reda och liksom sådana saker som är bra. Sen har vi det som Isak pratar om och Jenny också, att det är en form av undervisning. Och det är ju en god undervisningsform i många lägen, men inte i alla lägen. För mig tycker jag det är intressantare med att undervisning måste innehålla en kombination av det vi säger här, katederundervisning och dialog med eleverna. Och det är kombinationen som är intressantare snarare än om vi ska ha katederundervisning eller inte. För mig som lärare är inte det en intressant fråga om vi ska ha det eller inte. Frågan är på vilket sätt, när ska vi ha det? Hur viktigt är att skolan är kul för eleverna ibland? Det är jätteviktigt. Jag tror inte det är så viktigt faktiskt. Alltså... partypooper här. Nej, men det är klart att det finns fördelar om skolan är rolig och sånt, men det liksom får inte vara ett mål på något sätt, för att om det ska bli ett mål att skolan ska vara rolig så riskerar det att trivialisera undervisningen. Det blir de här Minecraft-lektionerna istället för föreläsningar om antikens Grekland och allt vad det är. Och vi kanske också måste vara ärliga med att skolarbete kan vara ganska tufft arbete som kräver ansträngning och flit och disciplin också. Alla de här tråkiga måste-orden. Det krävs hårt jobb för att lyckas nå långt. Alltså, frågar man en idrottare så är alla överens om att ja, men jag måste anstränga mig väldigt mycket, gå upp tidigt och träna hårt för att lyckas. Men i skolan, ja, då ska det vara lust och motivation. Och vilka är det som har lust och motivation när det kommer till skolarbete? Ja, men det är kanske de som får med sig det hemifrån, som har det akademiska språket och som gärna läser Shakespeare och så. Medan det är de här ungarna som växer upp utan akademiker, föräldrar som inte ser skolan som något roligt, ja, de kommer ju förlora som allting ska handla om att det ska vara roligt att plugga hårt i skolan. Alltså, vi måste helt enkelt vara ärliga och säga att skolarbete kan vara hårt, men det är också som så att när man lyckas och när man anstränger sig, då kommer motivation. Så börja i rätt ände. Ja, det kan väl jag till stora delar hålla med om det som Isak säger, men jag vill nog lägga till då att jag tycker att det blir så onödiga motsättningar. Det, nu när du säger att vi måste, eleverna ska inte ha en föreläsning om antiken, eller vad ska man säga, det blir en sorts motsättning mellan att ha kul och ha en föreläsning om antiken. Jag ställer inte upp på den eftersom jag nu är lärare i historia och har haft föreläsning om antiken. Så att jag tycker snarare den här motsättningen kul-tråkigt, jag tycker att den fördummar lite. Det är en annan motsättning till tråkigt. Det är väl meningsfullt. Jag menar, undervisningen måste vara meningsfull. Strunt samma om det är kul eller inte. Liksom. Förstår vad jag menar. Och jag tycker att ofta hamnar i det här liksom att ja, om man har katederundervisning så är det tråkigt, men det de lär sig mer. Jag ställer inte upp på den liksom, falska motsättningen. Får jag bara... Vi ska börja runda och vi börjar med dig, Jenny. Vilken boll missar alla politiker? Ja, men jag tycker att vi har missat att ta tag i problemet med den psykiska ohälsan bland unga elever. Det är någonting som vi pratar om, men det sker inte så mycket aktiva åtgärder. Politiker missar också att ta in elevperspektivet, lärarperspektivet och från andra aktiva personer i skolan när det rör beslut som rör skolan. Vad missar alla politikerna? Ja, jag tycker att politiker tenderar att helt enkelt bortse från lärarnas kompetens. Och vad menar jag då med det? Jo, för så fort det dyker upp ett samhällsproblem, exempelvis psykisk ohälsa, ja, men då ska man in med en kurs i psykisk ohälsa på lärarutbildningen. Så fort elever med inlärningssvårigheter eller andra diagnoser inte får den hjälp de behöver i skolan för att man har tagit bort speciallärarutbildningen i slutet av 90-talet och helt enkelt inte har några särskilda undervisningsgrupper längre, ja, men då är det lärarnas fel. Då har du läst för lite specialpedagogik. Så ska man införa en 7,5-poängskurs på det på högskolan. Och så fort vi har terrorister som åkte IS, ja, men då är det lärarnas fel att de inte kan se extremism. Alltså, vi måste sätta stopp för allt det här, skylla på lärarnas bristfälliga kompetens. För det är inte ens sant. Alltså, det finns det här PIAC som är vuxenpisa. Då mäter man kunskaper hos vuxna och färdigheter.
Och OECD har gjort studier, tittat på lärarkåren i olika länder. Sverige, svenska lärare presterar väldigt högt. Så jag tycker vi måste vara stolta över vår kompetens, och politiker måste sluta skylla på lärarna så fort det finns ett problem i samhället. Stort tack för att ni kom hit, och stort tack för att vi fick komma till er skola och för att ni ville sitta i publiken och titta. Och stort tack för att ni tittade, och det här var säsongens sista program, men vi är såklart tillbaka i höst. Ja, hej och varmt välkomna till Bara politik och Tumba gymnasium, där vi sänder den här säsongsavslutningen ifrån. Och temat är såklart 100% skola. Och därför har vi bland...